Och ja. Hoppas också att det löser sig. Då längtar du. Du, alltså kommer det bli? Eller lite äldre Volvo så har vi en försäkring för dig. Hos oss får du snabb service och i vår app. Egna tänder. Öka din livskvalitet. Mitt. Allt går hörligt, allt. Tack så mycket, Lena, för att du ringde in och delade med dig av dina minnen.